på er. Så, jag vill mer förklara lite, ja, vad har Rockan tagit vägen? Jag har varit oaktiv på mina sociala medier. Och ja, det har både med mitt upplägg att göra, alltså min planering. Och lite privata grejer som kommer emellan. Och det, ja, livet går alltid först, som jag brukar säga. Tar inte alltid mina egna tips, men ja. Så det är saker man måste reda ut först och främst. Men jag har nu listat ut hur det jag ska göra, och jag är back on track. Min gubbe ser väldigt sur ut. I alla fall. Jag vill säga att ni ska veta vad som pågår. Eller vad som kommer att komma nu. Det har ju varit lite hej och hå med min YouTube då. Men nu kan ni förvänta er 2-3 videos per vecka. Och det kommer vara en video som kan vara lite random. Det kan vara antingen ett lite levlingsmys eller något annat av de roliga tipsen jag fått av er. Det kan vara antingen med mig eller att någon annan av mina vänner någonstans hänger på. Sedan så brukar jag alltid göra onsdagsuppdateringar, så de kommer jag att fortsätta med. För att jag själv tycker de är jätteroliga. Och varför inte dela med mig? Och så har jag börjat med en ny grej. Och det är att jag har gjort ett nytt konto. Som inte är Star Rider. Så vi får se. Det kanske händer. Som heter... jag heter Doris Bauer där. Jag kan skriva namnet här. Det är det jag heter på det kontot. Det kontot kommer att flytta runt på de olika öppna servrarna. Och just nu befinner sig kontot på Avocado. Jag har varit där och spelat en dag. Jag kommer helt enkelt filma från start till slut. Hur man börjar nu för tiden och allting. Och ni får jättegärna hänga på. Sen så kommer jag ju göra lite... ja, ibland så kanske jag är lite borta för att jag gör något uppdrag eller så. Men jag menar, jag har ju min lilla häst där också. Så jag menar, vi kan levla någon gång och så vidare. Och där kan det också hända att någon hakar på, så att säga. Så det kommer förmodligen vara de tre. Jag har inte sagt exakt vilka dagar som kommer vara vad, men det kommer lägga sig. Ja, onsdag uppdateringen är ju ganska självklar. Sedan dagligt på min Instagram. TikTok har jag också, som många av er kanske hittat mig via. Jag kommer inte vara så där jätteextrem när det kommer till TikTok, att jag kör hela tiden eller försöker hitta på någonting, utan är det någonting som är roligt, jag kanske filmar det, gör något kul av det. Är det någonting nytt på YouTube-kanalen eller ja, så. Då kommer det läggas upp där också för att ni ska få reda på det på ett enkelt sätt. Så ja,
Men det kommer ju också läggas ut på Instagram, så det, ja. Det är en lättare plattform, så att säga. Ja, men det var lite det. Jag ville bara förklara var har Rocka befunnit sig? Jag har varit lite borta. Men nu har jag ordning och reda igen. Med hjälp av vänner, familj och härliga tekniken som kan hjälpa en med alla dessa ting. Så det blev en liten kort förklaring här. Jag tyckte bara ni skulle veta det. Så ni får ha det så jättebra, och nu alldeles efter här så kanske det kommer lite videos, lite huller om buller. Vi får se, men för jag har några som jag har liksom hamstrat. För att det var ju lite så. Jag kände att jag hade inte riktigt tiden att fixa med det just då. Bara för att, som sagt, privatlivet kom emellan. Ja. Om jag fixar testis här så. Det blir så bra så. Men jag tackar så mycket för att ni har lyssnat. Och jag hoppas att ni förstår. Och att ni ser fram emot det videor som komma skall, så att säga. Ni får det jättebra. Hej då!